Nu står vi här i LA och vi ska hem till en tjej som har jobbat som modell. Hon har varit med i Paradise Hotel, Svenska Hollywoodfruar och jag vet faktiskt inte vad hon gör idag. Så det ska bli så roligt att lära känna henne bättre. Häng med upp till Elena Bell, tidigare känd som Natasha Peire. Ser du att det känns som att det är på ett hotell? Plingar på här på hotellet. Men gud, det är samma också så här rumsnycklar. Är det ett hotell? Är det lägenhet? Nej men hej! Alltså det är som att vara på hotell. Nej men. Hej, är det liksom? Vi bara, Välkommen. är det hotell eller är det? Nästan. Ja nästan, det funkar typ som ett nästan. hotell. Ja, kom in. Welcome in. Det känns ju verkligen som ett hotell när man kommer in där nere. Ja. Alltså ni har reception och de följer en upp. Men det är och lite så. tanken att man känner sig liksom så här protected med security och man har allt det. Ja. Så här. Hur länge har du bott här? Så jag har bott här i typ 1,5 år. Okej. Men du, jag tänkte flytta till Sverige så jag har varit lite så här. Har du tänkt det? Nej men jag fick för mig, jag bara, nej men nu ska jag flytta till Sverige för att jag är så här jätteimpulsiv. Så att nu ska jag flytta till Sverige och så var det så här jättesvårt att bara, som du sa med lägenheter, att hitta en lägenhet. Så jag bara, nej men jag ska typ vänta ett år och se vad som händer. Så. Och så, men du är fortfarande i tanken att du kanske ska det eller? Jag vet inte. Jag är Gud vad lite spännande. sådär Men du måste ha bott här länge. 17 år. Jättelänge, ja. År. Hur gammal var du när du flyttade hit då? Alltså, Hur gammal är du? jag är 40. Du är 40? Ja. Gud, alltså, alltså 20. Men alltså vad gör du med din hy? Det får vi veta sen. Men alltså, I love it. I love it. Ja. Alltså du var 17 år. Känner du dig amerikan eller känner du dig svensk fortfarande? Alltså jag känner mig varken amerikan eller svensk. Ja, okej. Det är lite så här in between. Men vad fick dig att flytta hit från första början? Så Sverige känns lite som en så här small town. Men jag gillar Sverige. Det är så här tryggt och man har familjen och vänner. Men såklart vädret är ju en stor grej och kanske mer opportunities här. Och sen så gifte jag mig här och skaffade barn och då blev jag ju liksom Men kvar här. du hade inte träffat honom när du flyttade hit? Nej. Utan det gjorde Jag du när flyttade du hit med en pojkvän som heter Dani för jättelänge sedan. Alltså han... Från 18. 18s, Ja, så vi flyttade hit tillsammans. Okej, jag visste inte att han också bodde här då. Ja, alltså lite så här. Ja. Och sen så blev du kvar här då? Sen blev jag kvar. Han flyttade tillbaks hem och jag blev kvar och sen så... Och sen har du liksom fortsatt här? Ja. Gud, det känns som du har levt så många liv också. Alltså när man tänker på dig så känns det som att man har känt till dig så länge. Ja, man det är undrar lite ju som bara... en dinosaurie. Fast du bara står här och ser ut som 20. Ja, och tack. så när du är dinosaurie i ditt liv. Ja, men det liksom. känns lite så. Jag bara, vad händer next liksom? Jag vet inte riktigt. This donuts. Ja, det här är så här mochi nuts. Vad är det? Så vet du vad mochi är? Såna... Så här lite geggigt typ. Ja, lite men det är degigt. väl såna som alltså mochiglassarna. Alltså sånt Jag vet inte utanpå. om ni äter sånt, men Alltså vi äter alltså, det ni har mesta. någonting Men och gud, vad snack. trevligt. Ja. Är du en riktig Air One-tjej? nej. Nej, Känns riktigt. inte som när man bor här så är man typ inte det. Det är när man kommer på besök man säger, jag vill lite Air One. Men det är klart det är trevligt lite här och där, men en smoothie är så här $40. Det känns lite sådär. Det är lite överdrivet. Jag gör mina egna smoothies. Jag är så här riktig hälsofreak. Så att jag kör peptides, Gör du? smoothies. För mig är det mer så här, jag är inte riktigt en sminktjej utan jag är mer så här, beauty comes from the inside. Så att om du har bra hy och allt det här, då funkar allting Ja, då annat. funkar liksom. allt annat. Istället Men för att gud, typ vet du täcka allting. Det här liksom. med peptider, går man och gör det någonstans eller har du dem hemma? Jag har dem hemma. Okej, jag kan visa dig. Ni får inte filma mitt kylskåp. Får vi inte? Nej, det är lite Jo. stökigt. Så då väljer man olika peptider. För det här är ju Det här väldigt fick jag av stort här känns det som. min killkompis, han är så här plastic surgeon. Och han rekommenderade då detta. Och det är ju NAD. Ja. Det känner ju de flesta till. Ja, precis. Men jag är lite så här, jag är lite scaredy cat. Ibland när jag injicerar mig själv så blir jag så här, ja det är någonting som händer så jag måste typ gå och lägga mig och så här freak out. Men vad är de här då för? Alltså, jag vet inte. Nej, jag skojar. Jag tar bara lite sådana grejer. Men det är det här jag blev rekommenderad. Jag hade en knee surgery. Så det är lite så här för inflammation. Ja, just det. Och en av dem är alltså för att förlänga de här telomeres i DNA. Oh my De God. här Alltså, tentaklerna. ja, tentaklerna De blir ju i, kortare liksom. och kortare med åren. Och den ska typ förlänga dem. Det här Men är jag- så amerikanskt. Alltså allt man gör är för att leva för evigt. Typ. Ja men typ, Nej, det här är ju leva ganska nytt och fräsch, lite så här länge. experimental. Men jag freakade ju ut för jag såg det här och så står det så här: not product is not for human or animal consumption of any kind.
Så jag ringde min läkare, jag bara what the hell? Jag bara, kan man ta det här liksom? Är det här okej? Men han bara, ja det ska stå så för typ legal reasons. Så jag Jättebra bara, okay. att de har sagt att så. Det får aldrig användas för människor. Men Nej, eller ta djur, dem där. för den delen. Men ta dem där. Ja, så att det är... På tal om djur, du har ingen hund. Visst hade du en hund? Nej, jag hade 2 hundar, men jag är jätteallergisk. Är du? Ja, Så det är min dotters största dröm att ha en katt. Så Hur gammal är hon? hon är 8. Jag fyller 9. Jättestor nu. Hon är så stor nu. Ja. Alltså. Och hon är som en liten så här teenager. Hon är så här, Hon är det. nu vill jag vara själv och bara stänger in sig i sitt rum. Och ska ni borde göra det här med henne, för hon har mer smink och skin Det brukar products alltid vara så. än vad jag har. Liksom. Men hur är det att ha... Tänkte du att du skulle ha barn i USA? Jag tänker att det är ju speciellt att växa upp här också. Alltså, Har du alltid men det var ju velat ha det som var barn? tanken med att flytta till Sverige, att man skulle ha den här trygga uppväxten. Men det känns ju som att Sverige inte är samma som Nej, det är inte när vi växte upp. Nej. Det var ju så här, vi behövde inte ens låsa dörren. Nej. Är du från Stockholm? Eller Från Stockholm, ja. Så att, nej jag vet inte. Jag är lite så här, alltså jag har hamnat i en svacka i mitt liv där jag inte riktigt vet vilken så här direction jag ska ta. Vad du vill göra liksom. Ja, typ Luna börjar bli stor. Jag har dejtat runt lite och det känns som att jag alltid blir så här kär i fler killar, du vet. Som inte riktigt så här, du vet, man har en framtid med liksom. Jag dejtade en kille som var 12 år yngre nyss. Och det är ju så här, nej, det går Nej, inte. det blir inget bra. Nej. Men gud, hur gammal är man då? 28? 27. 27. Nej, 27, 28, ja 28. Men för det måste ju också se annorlunda. Men skulle du kunna tänka dig att flytta hem till Sverige, träffa en svensk kille och liksom starta ett liv hemma i Sverige? Ja. Fast jag vet inte hur det skulle se ut. Nej. Jag kanske ångrar mig och då är jag typ fast där liksom. Men anledningen att du stannade kvar i USA, var det the American dream om att göra liksom allt är möjligt? Och... Så jag hade ingen specifik dröm. Det var ju mer så här komma bort. Du vet, jag hade, alltså på den tiden var det så här mycket press och det var mycket så här, det såg väldigt annorlunda ut och det var mycket så här negativ press och journalister fick skriva så här sjuka grejer och... Hur lång tid var det här efter? För du var ju med i Paradise Hotel alltså redan när det andra säsongen, va? Alltså det var tidigt det var alltså. jättelänge sedan, ja. Alltså verkligen innan. Men det var ju alltså the original Paradise Hotel. Ja, När prinsessan the OG. Sofia var med. Ja, men det var ju verkligen det. Hur gammal var du när du var med i Paradise Hotel? Alltså early 20s. Ja, exakt. Vad fick dig in på det? Det var faktiskt, jag dejtade Bingo för jättelänge sedan. Ja, du gjorde det. För vet du, det här hade jag liksom som tanke, men när jag googlade så kom bara Danny upp. Så att jag var så, fan var det det var ju något så med Bingo länge eller sedan. inte? Ja, det är raderat. Internet existerar inte. Internet har inte plockat upp det. Ja. Nej, alltså Bingo dejtade jag typ över ett år. Och sen så gjorde vi slut. Det var liksom inte en bra match. Men han är en jättefin person och allting. Och hans ex-flickvän eller babymamma, alltså hans första barn, hon castade för Paradise Hotel. Så hon ringde mig och bara, vill du vara med i den här serien? Och jag visste inte, jag hade typ aldrig sett det eller någonting. Jag ville bara komma bort från Stockholm och det var så här gratis resa 3 månader i Paradise. Så jag bara, okej, fuck it, I do it. Och sen så hade jag inte ens tänkt på att det skulle liksom blow up och bli en sån stor grej. Nej. Skulle du säga att det var då du blev känd? Ja. Och efter det så bodde du då kvar Jag bodde x i antal år, Stockholm ett x antal år. Sen så var jag liksom, alltså jag var så ung. Det var så här, jag gjorde så många, alltså in my mind, dåliga beslut. Jag hade kunnat liksom gå andra vägar. Men jag ångrar ingenting för att allting leder till någonting. Och mitt enda mål var så här, nej men jag vill till USA. Så jag tackade ja till så här massa så här jobb som kändes lite sådär, du vet så här, kanske till Putinga, det var lite så här topless och lite grejer. Jag bara, men det betalar bra, och så sparade jag pengar och kom hit 3 månader. Och till slut fick jag ett visum och sen så var ju det målet att flytta hit. Fick du då ett modell, för du jobbade som modell? Ja, ett O1. Och sen så alltså, uppdaterade jag flera gånger och nu är jag citizen. Men Ja, just det. ja, så det är mycket så här grejer i mitt liv där jag typ halvt ångrar, jag kunde gått andra vägar men samtidigt så hade du inte lett till vart jag är idag. Så är det är ju så man måste tänka på det. Liksom. Ja, lite så Men här du the har ju butterfly så effect. mycket, jag kommer ändå titta in i din kyl bara för att se. Nej, men det är så massa matrester och grejer. Vad har man alltid i kylen när man är så healthy som du är? Nej, men jag är inte så healthy. Nej. Inte? Jag ser här allt, såserna och Ja, allt. men Luna är också lite Ja, unhealthy. okay. Hon gillar inte bara smoothies. Liksom. Jag är en sån här healthy unhealthy. Okej, Så jag typ, det är jag med.
5 dagar i veckan är jag så här, jag Okej, work det är out, jag är jättehealthy och sen så typ vill jag dricka och vill jag äta McDonalds på helgerna så gör jag det. Men du försöker hålla liksom till det. Ja men så här 18-20 liksom. Jag Var vill du leva ett alltid- bra liv och typ ha kul. Såklart. Och, liksom, Och inte vara så här och allt. slav för att man ska vara smal eller någonting liksom. Men vad har du alltid i Kina? Mat. Frukt, vi äter mycket frukt. Ja. Och sen är det lite diet coke och lite yoghurt och grejer, eller? Ja, alltså Det var det. typ Lunas mat. Jag lagar mat ganska ofta. Saknar du någonting från Sverige? Det är så jävla länge sedan du bodde där. Ja, godis. Men vi har en godisbutik här. Det är en sockerbit. Sockerbit, Ja. Så Där nu finns har vi typ allting. Man kan beställa på Amazon chips Ja, och exakt. allting. Ja, så att du behöver inte sakna något. Nej. Nej. Det... Okej, is this orange juice or what is this? Ja, det här är orange juice. Yes. Men du, Ja. alltså jag tänker om alla dina 10 liv. Du började du som modell eller hade du något sånt där jobb innan som du... Nej, alltså jag var frisör. Var du? Ja. Samma som mig. Har du också varit frisör? Ja, Nej. frisör. Ja, jag gör det fortfarande en dag i Jag gick veckan. på den här Maria Nila-skolan. Aha. Där vid Laroy. Nej men jag var såhär, jag vill bli frisör och allting och sen så när jag jobbade som frisör då kom det in en kille. Han bara, du måste bli modell och jag bara, nej vad snackar du om liksom. Och han var kompis med Bingo. Och sen försökte han så här, introducera oss och sen gjorde han det och sen blev vi typ tillsammans. Jättelång historia men ja. Då blev ni tillsammans istället. För han har väl fotat dig lite? Eller han gjorde väl det back then. Precis, men vi blev så här, tillsammans right away och sen så... Men har det alltid varit lite lättklädda modellgrejer eller har du gjort liksom så här Alltså jag är ingen, klädkampanj? Eller förstår du? men har jag du är gjort ingen liksom... fashion model liksom. Jag är inte Nej. så här 6 feet och liksom så här runway. Så det är alltid lite så här lingerie, bikini. Det är väl... Har du fortsatt med det när du flyttade hit sen? Alltså jag har gjort lite jobb här och där. Men senaste året så har jag liksom, eller åren, så har jag varit så här full-time mom. Det är liksom, man hinner inte så mycket mer. Nej, jag fattar det. Och jag gör lite jobb här och där, men det är så här, det går inte. Man ska laga mat. Nu har jag ingen nanny heller. Så man ska laga Hade mat. du det förut? När hon var liten? Ja, alltså hon slutade typ 2 år sedan. Men sen dess har det varit så här, det är så mycket att göra hela tiden så man typ hinner inte med så mycket mer. Och så har de så mycket aktiviteter, de har matlådor. Ja, man är chaufför, man är alltså chef, man är liksom en slav. Hur många ställen har du bott på i LA? Jag har bott i hus också. Jag har bott på så många ställen, det känns som jag har bott så här all over. Vad har varit din favorit? Jag byggde ju min condo, alltså innan den här lägenheten. Så köpte jag ett ställe som var, det fanns inte ens väggar eller någonting. Och då byggde jag allting från scratch. Och jag ville ha en så här jättehögt i tak. Så det var så här 20 feet, det var jättefint. Jag önskar att ni hade kommit och filmat där istället. Byggnaden var lite äldre, whatever. Men alltså vi gjorde det jättefint där. Så det Och var vad kul. gjorde att du sålde den? Jag åkte på en så här jättestor skattesmäll som jag faktiskt inte visste om. Som min man hade från 2019. Okej, så han hade den skulden Alltså eller? jättekonstig grej. Det var så här, jag hade en business manager som var hans precis när han gick bort. Och det är en sån här grej som de borde vetat. Men på något sätt så visste typ ingen det. Nej. Och ni var sen, gifta? Ja, vi var gifta. Och sen efteråt var det så här, kom det fram att jag har den här skattesmällen på hur mycket som helst. Så jag bara, shit jag måste betala det här right away. Så jag var tvungen att sälja det för att bara betala av det och flytta hit. Så. För då blir det att den skulden gick över på dig? Ja, du ärver ju allting. Alltså du ärver liksom the good things and the bad things. Så. Och vad är din plan framåt nu då? Om det inte blir Sverige? Alltså det är en bra fråga. Det var ju verkligen så här, i sommar skulle jag flytta till Sverige och min mamma var excited och allting. Jag fick så här kalla fötter. Jag bara, nej, alltså jag vill ge det här 1 år till och se vad som händer. Jag vet inte. Alltså jag vill typ jobba lite mer på mina sociala medier och alla mina grejer. Nu när jag har lite mer fritid, när Luna är lite större. Och sen också samtidigt typ, alltså jag tror jag vill satsa på typ hitta en man och kanske gifta mig. Är du redo liksom för kärlek igen? Ja, och jag måste vara lite mer stenhård för att jag blir alltid kär i de här typ yngre killar eller du vet. Så jag måste ha typ en riktig man. Men din man, hur gammal var han? Alltså Ja, var 10 år äldre. Okej, så han var äldre än dig? Det var ju liksom, alltså 10 år är ganska bra. Ja, det är ju liksom... Jag tycker typ samma eller 10, alltså Ja, precis. ungefär Upp till 10 år, där någonstans. Liksom, Där är det en ganska bra. spann. Tog det lång tid för dig efter alltså att du började dejta igen? Har det tagit liksom lång tid för dig att komma tillbaka till? Alltså jag började dejta, det kanske låter typ, jag är så här expert på overshare, men alltså
Det är liksom min grej. Alltså 8 månader efter att han gick bort började jag dejta en kille. Och det var så här jättekonstigt för det var covid och allting. Så min tjejkompis ringer mig och hon bara, jag har en kille till dig. Och jag bara, nej alltså absolut inte liksom. Och han var 15 år äldre. Men såg jättebra ut, riktigt snygg liksom. Och hon bara, nej men ni kan bara vara vänner, alltså det är så här, ni behöver inte dejta liksom, men jag vill att du träffar honom. Och jag bara, nej, alltså det var lite så här vel. Och sen så gjorde hon en gruppchatt och så började vi snacka. Och sen så träffades vi och så dejtade vi typ i 8 månader. Det blev ändå någonting där ett tag, eller? Ja. Eller hur dejtar man liksom här? Alltså ni gick på dejter hela tiden, eller? Nej, alltså vi träffades, han hade 2 barn. Och jag hade ju Luna, så att det blev så att vi hängde med alla barnen och alltså vi var typ nära hans föräldrar. Det blev ganska så här intensivt, men han var liksom en player. Alltså jag kan säga att jag var typ hans main girl eller whatever liksom, och hängde med familjen och allting. Och sen så hade han det här, för vi träffades kanske typ 1-2 gånger i veckan. Och sen hade han sitt hemliga liv där han träffade andra tjejer. Och jag fick reda på det sen, så att jag bara nej, det här går inte. Alltså vad jobbigt också. Bara, det började komma så här signs. Jag bara, han hade så här his and hers closet. Och då hade jag mina grejer i tjejgarderoben och sen så började det så här dyka upp kläder som inte var mina. Jag bara, och som obviously inte var hans dotter, typ underkläder och grejer. Jag bara, nej, det här är liksom... Det var inte bra att du började blanda ihop här är mina grejer. Nej, alltså det var jättemycket signs. Jag bara, vet du vad, alltså, det här går inte. Nej. Men vill du göra något mer TV? Du var ju med i Hollywoodfruar också när du har bott här ju. Ja, det var kul. PH. Ska du göra mer TV? Jag vet inte, de pratade om att kanske, det finns ju inte längre, att de kanske skulle ta upp det och sådär. Alltså Hollywoodfruar. Och varför kommer inte det tillbaka? Det var mitt bästa program. Inte. Jag tror att det var lite så här ekonomigrej. Ja, för ni var ju jätteroliga. Alltså det var sånt drama hela tiden. Men det känns som att det skulle vara roligare nu. Jag vet inte men var det på riktigt drama eller var det... Nej, det var på riktigt. Var det? Ja. Alltså inte så att någon har sagt nej, det var vad du ska säga? Nej. Det var rakt av? Ja. Och du var ju i drama? Nej, men jag var inte så mycket drama. Det var lite så här, jag var inblandad men jag var liksom inte frivilligt. Nej, men ni hade ju ändå en beef där. Ja, med Anna Anka. Men det var ju hon som hatade mig på grund av ingenting liksom. Vadå? Hon bara blev arg på dig? Ja. För inget? Att du satt där? Ja. Snällt på stol? Nej, men ja. Hon gick för hårt och bara kallade mig hora och typ så här. Och det känns som att, alltså the new generation, de supportar inte sånt. Det är så här, alltså kvinnor supportar kvinnor, inte att man ska så här shamea varandra. Så att det känns fel i tiden och jag tror hon gick på för hårt liksom just nu och det kändes helt fel liksom. Så i ett sånt program så är det inte att man då, alltså att produktionen skulle kunna vara så här, säg lite det här så att det blir... Jag tror att det var mer hon som ville typ få rubriker och sådär och så typ valde hon bara mig. Alltså jag kände mig liksom påhoppad, helt Är du kompis med någon? Vilka mer var med i din, hur många säsonger, eller var du med i en säsong? Nej, jag var med i 4 säsonger. Det var länge, Shit. Det var ju... Men gud, hade folk du kom och då? gick lite också. Men tyckte du det var kul den här perioden med Hollywoodfruar? Ja, men det var kul. Och för då fick du ju ändå ännu mer publicitet. Det var ju ändå ett bra tag efter Paradise Hotel. Det var ju kul att jag bodde här och kunde göra någonting här. Exakt. För annars behöver man ju alltid göra något i Sverige. Finns det något program du skulle vilja göra? I Sverige? Eller här? Jag vet att de inte har det, men jag skulle vilja göra Let's Dance. Ska du inte ansöka? Alltså ring in. Jag kan ju lite salsa och lite så här. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Du känns väldigt latino. Ja, men jag är spansk. Min mamma är spansk. Just det. Ja. Du är född på Ibiza. Stämmer Ibiza, det? ja. Fy fan vad coolt. Men vadå, Det är du så växte mysigt. upp där. När flyttade du till Sverige då? Nej, jag växte inte upp på Ibiza. Jag var Nej, född där. född Vi flyttade direkt till Brasilien när jag var typ en bebis. Bodde där i 5 år, så jag var ju så här Brazilian kid. Det är en jättelång historia, men min pappa gjorde någon crazy tax fraud eller någonting. Och han blev utslängd från Spanien. Ja. Så att vi bodde i Brasilien i 5 år. Och sen, sen hade han barn. Han hade bott i Sverige innan, så han hade exfruar och massa barn. Så du har massa extra syskon? Ja, extra syskon. Min pappa är 20 år äldre än min mamma. Just det. Därför flyttade vi till Sverige och sen så skilde de sig och sen blev vi kvar där. Har du kontakt med din pappa idag? Nej, Nej. han bor i Portugal. Med mamma? Med mamma såklart, ja. Och sen alla mina syskon har jag kontakt med. Och alla extra syskon? Alla extra syskon, ja. Hur många är ni då? Vi är, alltså om man inkluderar mig så är vi 8.
Det är många. Men gud, då har du verkligen så mycket hemma i Sverige ju. Ja, och sen Många alla barn. vänner och du vet så här. Men när jag började så här, jag var ju helt inne på att flytta. Alltså bara hitta en lägenhet var ju hur svårt som helst. Men jag vill typ göra det enkelt för mig. Jag vill typ bo i en byggnad där det finns parkering, gym. Och då kollade jag på de här norra tornen. För att jag bara, okej, de har till och med affären där nere. Så jag vill typ inte behöva lämna min byggnad. Och så kan jag bara ta bilen, lämna Luna i skolan, komma tillbaka, jobba. Alltså du vet såhär, verkligen köpa. Hyr man de här eller köper man de här? Men den här hyr jag. Den hyr du? Så de här kan man hyra i? Liksom. Så nu har jag varit såhär in between. Jag har typ Hur inte dyrt ens... är det att hyra en sån här? Den här? Den här betalar jag med parkering typ 6 000 dollar. 60? Jag vet inte vad det är i Sverige. Nästan. 50 då? 55? Men priserna är lite samma i Sverige för att hyra. Jag kollar... Nej, inte Jo. riktigt så. För Beror samma... på vad du vill ha då. Nej, om du ska ha... Jo, för samma typ vart square har du feet sett det? med gym. De här norra tornen är dyra. Vart Och hade jag ni tror så här, ert hus? Hollywood Hills. Jag har kvar det, jag håller på att sälja det nu. Aha. Ja, det är på marknaden nu. Hur stort var det? Det var typ, vi hade 5 sovrum och sen biosalong och så här. Men det är fint, men jag ville aldrig bo kvar där, det kändes läskigt. Ja, det var så. Alltså för att bo ensam där eller för alla minnen där liksom? Både och. Alltså jag kände lite så här, jag hade så mycket minnen med min man där så det kändes konstigt. Och sen så, det är ingen gated community så att... Hur gammal var Luna när han gick bort? 2. Ja, hon var liten. Det var verkligen Så en hon chock. kommer ju inte ihåg honom eller någonting då? Alltså eller hon kanske minns ju mer det jag har bilder och sånt. berättat och sådär. Så hon tänker ju att hon kommer ihåg, men hon gör ju... Man kommer inte ihåg när man är 2. Nej, gud nej. Nej, så det är det. Så det var jättehårt. Ja, det måste ha varit helt För att det var sån fruktansvärt. chock. Det var ju inte så att han var sjuk och man Nej. typ kunde förbereda. Det var så här, plötsligt går han ut och hajkar och så är han död. Liksom. Det är så här, Det är helt det var sjukt alltså. jättekonstigt. Och det var ett hjärtfel Ja, eller heart bara... attack. Ja, det är så hemskt och är så ung också. Ung och han var inte överviktig. Nej, han Det var väl liksom Men han vältränad. levde ganska destruktivt liv. Alltså han sov aldrig. Alltså om jag vaknade 2 på morgonen då låg han inte i säng. Då var han inne i sin home office liksom. Och jobbade med Europa liksom. Så Vad gjorde han för någonting? Han var en manager men han hade så mycket andra deals. Och, alltså han var ju verkligen på väg upp. Men han körde så hårt på och glömde sin hälsa och sig själv liksom. Och bara tänkte på sina mål. Att det är så här, alltså, kroppen är ju en maskin in the end of the day. Så, Var han ensam när han gick ut? ja, han var med hundarna. På hajken? Och jag var hemma. Jag bara, nej. Han frågade om jag ville följa med. Och jag bara, nej men jag stannar hemma och ska mata Luna. Och vi skulle typ på lunch i Beverly Hills. Och då kommer grannarna och knackar på. De bara, det här är dina hundar. Och det här är dina nycklar. Jag bara, så det var så förvirrande liksom. Ja. Ja, Och det då var hade de hittat... Ja, han bara, han är i en ambulans. Men de sa ju inte att han var död eller någonting. Så jag tänkte bara så han kanske bara varit klumpig och stått och typ ramlat eller någonting. Men sen när jag typ står alltså det var långt ifrån, de var helt okänsliga. De bara, I'm sorry ma'am, your husband has passed away. Jag På såg ju inte sjukhuset, ens honom. Nej, på plats. Men jag såg inte, han var ju inne i ambulansen. Nej men gud också så... Och bara skriker, Man inte bara, så här va? kommer Eller, fram till nej, en. inte Det var så så här, att någon går fram. nej, så det var ju så här Typ så, chocktillstånd. sorry, bara säga det, vi tänkte åka nu. Nej, jag tänker att jag står här och du står liksom där borta och bara... Och vad gör, alltså vad Och gör jag man höll då? i Luna, bara, jag var så här, hon var ju min famn liksom. vad gör jag nu? Men jag kände, det var så många olika känslor. Jag kände mig arg att han hade typ lämnat mig. Fast sen kände jag mig så här, nej men jag kan ju inte vara arg. Nej. Men jag kände mig Ja, men arg. för- Liksom, ja, så här, men jag- För han ville jättegärna ha barn. Men jag bara, okej, men nu är jag liksom så här själv med ett barn. Och vad ska jag göra nu? Och typ, han var alltid the breadwinner. Och typ, han ville inte att jag skulle jobba. Så att jag typ så här, var ganska dependent on him. Och visst, det kanske inte spelar någon roll. Men det är så här, det var så mycket känslor inblandade. Där jag var så här, hur kunde du inte ta hand om dig själv liksom? Men gud, och det är också helt sjukt hur det där... Ja, alltså och hur sen- du bara kan få en hjärtattack och så bara... Det händer ganska ofta Jag med vet. män som är unga. Jag har verkligen hört det på senaste. Alltså ganska mycket män just. Ja. Det är just mer män än hjärtattacker. kvinnor. Undrar varför? Jag vet inte. De kanske inte tar hand om Jag sig blir samma. så rädd. Alltså för man vill ju ändå, alltså jag vill hitta alla sätt. Kan man göra någonting? Tänk om jag Jag går tror ut man någon måste gå gång och och så- testa sig och typ kolla hjärtat och sådär. Ja, för det är det man sliter på det lite too much. Jag var ju så nojig att jag gick och kollade Lunas hjärta. Liksom. Ja, du gjorde det? Ja. För att se om det var... För Så här kom man fram cardiologist. till att det var något medfött fel eller något sånt? Eller? Han hade någonting medfött, men det var också att hans arteries var blocked 90%. Vad Så betyder han hade, det då?
du vet när blodkärlen är blockerade. Han hade high cholesterol från family. Han åt jättedåligt, även då han var smal. Han sov inte och rökte. Vet, allting är ligger på varandra. Och sen också typ så här, han hade typ innan i sitt liv tagit mycket droger och sådär. Får du Så mycket det också... hjälp från hans familj med Luna? Alltså hans mormor, hon är på gymmet nu. Hon är faktiskt här och hälsar på nu från 1 månad. Vart bor hon? Hon bor i London. Gud vad mysigt. Så Så vi kommer jättebra överens. Men det fanns aldrig på kartan, för jag tänker när han gick bort och du var där ensam med ett litet barn. Du kände inte då, nu åker jag hem till Sverige, alltså jag måste få hjälp. Och jag tänker när du har syskon och mamma och allting hemma. Nej, alltså det är konstigt. Det makes sense, men nej jag gjorde inte det. Utan då kände du ändå, jag stannar här. Ja. Sen så dejtade jag den här killen och sen träffade jag Gleb, den här dansaren. Och sen var vi jättekär. Jag trodde verkligen att vi skulle typ gifta oss och typ... För han hade också 2 barn och vi kollade på hus och vi skulle gifta oss. Men sen så bara... Han hade en jättecrazy ex-wife. Och alltså det är jättekonstigt men... Efteråt allting började bli så här jättenegativt och vi hade jättebra förhållande. Jag kan inte säga att någon var otrogen eller någonting. Men det var så här, alltså det tog slut väldigt hastigt. Och sen så gick jag till en sån här spåman. Alltså så här jättekonstigt. Kul, och han sa, för att allting var jättekonstigt, började gå så här downhill i mitt liv. Han bara, det är en kvinna som har gjort så här black magic on you. Och vi misstänkte det här innan. Och då beskrev han, alltså det här var så accurate. Han är så här Jennifer Lopez kille som hon använder. Och sen så beskrev han, jag bara nej, och så fick jag ju betala för att han skulle ta bort den här dåliga grejen. The black magic. Och då blev det inget mer med den killen. Vet du, nu vill jag testa en sån här. Ja men testa. Men vad menar du, vad är mochi i men det ta här? en liten så här, du kan bryta av om du vill testa alla. Det är liksom... Alltså tapioca, du vet som boba, tapioca de här. De är lite så här... det här är de liksom bästa donuts. De är liksom lite... De är så här chewy. Exakt. Lite som deg. Alltså de är så goda. Det är så dåligt för dig men det här är så gott. Vi beställer det hela tiden. En annan grej jag undrar, som du får svara på om du vill svara på. Ja. Det är varför du bytte namn. Alltså alla frågar mig samma sak. Alltså mycket olika anledningar. Och det är typ så här, självklart kan man googla mitt nya namn. Och få reda på liksom Natasha Peire och liksom så här, alla gamla bilder liksom. Och sådär. Så det var dels så här, jag började använda Elena Bell som modellnamn. Okej. Och då var jag liksom lagligt Natasha Peire och så var jag liksom Elena Bell på typ sociala medier. Hur kom du på namnet eller finns det någon koppling till namnet? Nej, bara påhittat liksom. Och sen så skulle jag gifta mig och då skulle jag byta efternamn. Och jag bara, men jag gillar ju det här Elena Bell och jag gillar inte riktigt att folk googlar mig och så kommer de här gamla bilderna upp och sådär. Så jag tror jag ska byta hela namnet. Så det är inte så mycket mer invecklat än så. Men då heter du, har du ett efternamn på det också? Är det alltså jag har ju min mans efternamn Fian. Och sen Elena Bell som är påhittat liksom. Och då är det ett ord eller? Eller är det 2 namn? Det är dubbelnamn. Så jag bytte, alltså lagligt är jag Elena Bell på alla mina dokument. Förutom spansk pass. För där får man inte byta namn. Så att jag har flera lagliga pass. Jag har svensk, spansk och amerikansk pass. Men jag har ett spansk med ett helt annat namn som är lagligt. Så det är jättekonstigt liksom. Hur gammal var du när du bytte? Det var när jag gifte mig så jag var väl typ 30. Jag såg väldigt mycket när jag bara tittade in här. På tal om alltså det är mycket hälsogrejer. Vad är det här? Och vad är det här? Det här är collagen och det är så här. Jag tar en sån kapsel varje dag i min smoothie. Oj, det är såna här alltså. Ja. Det känns hardcore. Och du vet när man börjar komma upp i åren då måste man måste gå på hårdare och mer intensiv liksom. Och, alltså lyssna på allt hon säger nu eftersom att din skin är 25. Det blir bara dyrare och dyrare. Liksom. Det blir det. Ja. Men okej, så du har alltid det här i smoothie? Alltid. Men jag tar liksom, och det här är ju bra för typ celluliter och också för typ your joints and everything. Men jag tar jättemycket grejer i mina smoothies. Så att det här är någonting, det låter jätteäckligt, men det är black garlic. Jo, alltså jag vet, torkad men det, black nej. garlic eller? Man luktar inte, för att det är så här fermented. Det smakar typ som en så här dry fruit. Och men den då har du tar så mycket, sån nej men man skär den på 4 bitar och tar en bit varje dag. Och det är så här jättemycket så här antioxidants och health benefits. Så du blir typ aldrig sjuk. Och det smakar, nej för Det smakar inte, det är typ sött. Smakar inte äckligt och det är typ, vill du smaka?
Ja, kanske. Alltså. Nej men det är inte så äckligt. Jag blev lite så spännande hur det smakar. Men här har du ett helt hälsoskåp ju. Ja, det här är mina smoothies som jag... Ja, det här där är är också också collagen. Den kör jag också. Spirulina. Spirulina är en jättebra anti-aging. Proteinpulver kanske eller något. Eller vad är det här? Den här är jättebra. Den har typ lite allt möjligt i. Antioxidanter, omega-3. Oj, nu har jag fått min black garlic. Kan jag bara äta den? Ja, du kan tugga den. Vissa vill bara svälja den, men det är inte så äckligt. Alltså det kanske inte är så här det godaste du har ätit, men det är inte... Nej, smakar Typ inte. typ dry fruit. Den här har alla de här grejerna i den här. Åh jävlar du. Här har du alla grejer du kan tänka dig. Blueberry, allting. Oj, 91 i en. Ja. Så den tar också i smoothie? Ja. Och sen så lägger jag banan och så här blueberries. Michael brukade alltid kalla det så här, $200 smoothie. Men jag är så här... Ja, det är en sån Air One. Jag spenderar hellre mycket pengar på typ hälsogrejer än typ smink. För att det är så här, då sminkar du bara över. Du vill ju att det ska komma från det inside liksom. Men har det alltid varit så? Jag tänker när du modellat och gjort så. Har det varit mycket press på liksom hur du ska se ut? Nej, alltså det är inte så mycket... Jag vet inte, jag har alltid varit intresserad av så här skönhet överhuvudtaget liksom. Så det är mer att du själv är intresserad än av att samhället... Det är lite av en hobby. Jag tycker det är lite kul liksom. Det är Jag inte tycker det är att roligt med andra har varit behandlingar så och här, så. du måste se ut så här. Nej, och nej, därför nej, är det nej, så. nej. Sen så typ till vardags, alltså nu tog jag på mig lite smink för att vi skulle spela in det här. Jag är alltid osminkad till vardags och typ... Jag tror att för att ha bra hy så måste du bara låta det andas. Ja, och det är inte ju bara så. liksom Det sminka märker på man ju. massa smink. När man måste på med massa smink då blir det bara värre och värre. Ja, du bara Förstör. förvärrar allting. Okej, men visa oss mer här då. Ja, vardagsrummet. Trevlig soffa. Lonas rum är lite stökigt. Det är lite grejer överallt här. Nu är ju mormor här. Superstort rum. Ja, så det här är Så bor Lonas. mormor här också då? Mormor är här just nu. Hon har typ vikt kläderna så det är lite stökigt och sådär. Där är Lonas badrum. Det är lite grejer Är det bara överallt. Lonas badrum? Va? Men gud, här kan ju jag flytta in. Nu har mormor jag kan hängt ju upp bo massa här. grejer där. Men Det här är ju hon ett är ju hotellrum. såhär, hon är ju sminktjejen liksom i familjen. Men är det här hennes saker? Nej, det här är Nej, det där är mormor. Ja, det är Och sen har hon mormors. liksom bara... När hon börjar så här vakna på morgonen och hon bara alla de här märkena som hon ser i Sephora liksom. Såklart. Och Men hon gud, hon bara, måste mamma, vara så men du vet dyr i ingen... drift. Ja, men Alltså nu börjar det bli dyrt att dyrt ha också. henne. Nu var det inte bara dyr själv. Nu ska Nej. man ha en dotter som så här, Som ska ha alla grejer också. går in på Sephora och bara plockar på sig grejer. Och bara, Du så bara här. så 5000 kronors korgen. Nej där. men alltså så här, varje gång är det så här $200-300. Jag bara, vad fan. Kan hon prata svenska? Lite ord. Hur ser en vanlig dag för dig ut här? Du lämnar henne på skolan. Så jag har ju nu varit typ alltså en full-time mom. Så jag lämnar henne i skolan, kommer tillbaka, typ städar lite, alltså tvättar kläder. Jag har en städerska typ, som kommer en gång varje 2 veckor som grundstädar. Men jag gör liksom lite varje dag. Och sen så lagar jag mat, går och handlar mat, gör lite andra ärenden, sitter lite vid datorn och gör lite så här e-mails och grejer. Och sen så går jag och tränar i typ 2 timmar. Jag älskar att träna. Det gör det. Och det är här liksom i byggnaden. Och sen är det typ dags att gå och hämta henne. Och man hinner inte så mycket mer. Men saknar du att jobba? Ja, alltså jag vill ju jobba med någonting jag tycker är kul. Jag skulle inte vilja gå och jobba med någonting som är så här random. Nej, jag fattar. Alltså om jag skulle välja så skulle jag nog hitta en man som jag är kär i som också är en provider man. Och så ska jag jobba med någonting jag tycker om. Inte för att jag måste utan för att jag vill vara kreativ och göra någonting. Ja, liksom. Det skulle, mer för att ha det skulle något. vara målet. Liksom. Ha något att göra liksom. Ja, precis. Och ha Men saknar du den livsstilen du hade förut? Tycker du den har förändrats? Som ni hade när ni liksom bodde i huset och med din man och så? Ja, såklart. Ja, men nu? Alltså ja och nej. Alltså, jag har ju liksom inte haft ett heltidsjobb nu heller. Nej. Men det är också typ så här, det var ju mer tryggt på ett annat sätt då. Ja, och vara 2 såklart. Och Ja. någon som... Jag har inte riktigt varit, så jag har varit så insnöad på att vara mamma speciellt när jag var liten. Och det var så här, vi gjorde så mycket aktiviteter hela tiden så att jag borde egentligen kanske gett mig själv lite så här, okej, nu ska jag också göra någonting. Men det var liksom det jag var insnöad på. Ångrar inte det på ett sätt, men samtidigt så här, när jag hade en heltidsnanny och det så borde jag kanske varit lite smartare liksom. Men du känner dig aldrig ensam? För jag tänkte innan hade ni varann och sen så var hon hemma mycket med dig. Nu är hon på skolan och du är själv här. Ja. Känner du dig ensam eller gillar du det? Jag gillar att vara ensam
lite grann faktiskt. Jag är lite av en så här empath, jag vet inte om du vet. Nej. Empath är lite så här, man typ suger åt sig andras energier, så jag är så ganska känslig. Och jag behöver vara ensam för att typ recharge. Så för mig att gå till gymmet och typ vara i mina hörlurar och lyssna på min musik och göra min egen grej, det är min meditation och typ kunna recharge. Ja, där du liksom jag gillar connectar med dig själv. Ja. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Sensodyne och deras nya whitening tandkräm Sensodyne Clinical White. Vi pratar ju ofta om glow-up som att det behöver vara en hel makeover. Ni vet, nya produkter, nya rutiner. Men för mig handlar det mer om de här små rutinerna som är med en hela tiden i vardagen. Som faktiskt gör skillnad och får en att må bättre. En detalj som jag tror många av oss tar för givet eller glömmer, det är ju leendet. Det är ju med oss hela tiden när vi är på jobbet, träffar vänner, i spegeln på morgonen. Och ändå pratar vi väldigt sällan om munhälsa som en del av beautyrutinen. För mig har det blivit mer och mer självklart att tänka på helheten. Att glow inte bara handlar om hudvård, hårvård, utan om hela känslan att ta hand om sig själv. Därför har jag börjat använda Sensodyne Clinical White för ett fräscht leende och känslan av clean self-care. Den här tandkrämen kombinerar två saker som är väldigt viktiga för mig. Nummer 1 är att ta hand om tänderna på ett skonsamt sätt och samtidigt arbeta för en naturligare, vitare ton över tid. Det finns ju inga snabba mirakellösningar som ger vita tänder direkt utan att slita på emaljen. Så jag föredrar en långsiktig och skonsam tandborstningsrutin som faktiskt funkar över tid. Som just denna whitening tandkräm som kan ge upp till 2 nyanser vitare tänder. Och nummer 2 är att tandkrämen ger 24 timmars skydd mot ilningar. Jag brukar tänka på det lite som hudvård, att man vill ha en produkt som gör mer än en sak. Och för mig handlar det om genomtänkta, långsiktiga val som funkar i vardagen och känns bra över tid. I mitt badrumsskåp så finns ju en hel mix av favoriter. Allt från budgetalternativ till premiumval. Och när det kommer till munhälsa så har Sensodyne alltid varit det självklara valet för mig, som är en premiumprodukt i sin kategori. Sensodyne Clinical White har en självklar plats i mitt badrumsskåp. Men nu så går vi vidare till någon annans badrumsskåp. Det här är mitt sovrum, det är väldigt ingenting här typ. Det är fräscht. Alltså, gud vad fint. Och här har du någon kristall. Jag dör. Bara söt. Luna. Kolla på henne. Hon är så söt. Ja. Är det där ditt badrum? Där? Det här är mitt lilla badrum. Jag har det lilla sovrummet. Och här har Eller du, sovrummet. oj. Jag har svämmat Gud mig. vad trevligt. Här har du en trevlig garderob. Man hittar ingenting här. Ja, men jag tycker ändå den är organiserad. Tycker eller? du? Ja. Allt är så intryckt här så Det är så här. här hon går in, tar sina små väskor. Hon bara, perfekt höjd för mig att ta den där. Men glider du oftast runt i träningskläder som de flesta är i? Eller? Ja. Det här är mer när du ska vara... Ja, och det är ännu värre. Det är typ hoodie, ingen smink, en knut. Det är så här homeless style. Varje dag. Du gillar fina saker. Ja. Dyra saker eller kan det vara liksom... Ja, om det går så helst dyra. Nej, jag köper billiga grejer också. Ja. Det gör jag. Jag mixar. Men du gillar fina saker. Ja. Ja. Det är så här, Fan, gör inte det. Okej, och här är ditt badrum. jag tog det lilla badrummet. Ja, alltså hon har ju... Luna är det stora. Men det här är master så det är jättekonstigt. Okej, Ja. jag vill se all din beauty. Först och främst så vill jag veta i duschen. Är det här ditt riktiga hår till att börja med? Nej. Extensions? Ja, jag är typ skallig. Nej, men typ. Vad gör man för extensions här? Det har vi pratat mycket om. För jag är ju som sagt frisör och gör det fortfarande en dag i veckan. Och det mesta jag gör är extensions. Är det sant? Ja, och då alltid när man pratar med folk här så är det svindyrt och svårt på Men blonda. känn på det här håret. Vad heter det här liksom? Hur sitter man fast det här? Nej, det här är så här keratinpluppar. Okej, just det. För det är fortfarande väldigt stort. Nej, alltså jag komplicerar mitt liv väldigt mycket när det kommer till vissa grejer. Ja. Så att jag gör mitt hår var 3:e månad, alltså färger och gör extensions. Och då går jag in, det finns 2 eller 3 hemsidor där man kan köpa hår som folk säljer, privatpersoner. Så de säljer sin hästsvans, de klipper av sitt hår. Va? Alltså du köper någons hästsvans liksom. Från vilket land då? Det är ju olika. För vem har sådär bra hår? Nej, alltså det är blont hår som folk... Det här är från en blond person. Va? Så här, virgin hair som aldrig har färgat. Va? Så att då köper jag, och då kanske det kostar typ så här $700, du vet, folk behöver pengar, whatever. Och då skickar de det till dig. Och sen så har jag ett företag. Men kommer det då ett litet brev? Ja, det kommer ett litet brev liksom, den där hästsvansen.
Men det är ju så fint hår faktiskt. Ja, Nej, men det är väldigt fint. Det blir aldrig trassligt, men det här är min frisör har färgat in det liksom sen. Ja. Så här komplicerat. Jag köper håret, de skickar det. Alltså, jag är så chockad. Sen har jag ett företag som gör plupparna. Ja. Som gör de här individuella och det kanske kostar så här $200. Och sen så nu hämtar jag upp det och så kör jag det till min frisör. Och Så då de färgar hon in dem i min hårfärg. Ja. Alltså, men det är oftast inte så farligt för att det är oftast, jag köper från en blond person. Och då ton eller vad som nu behövs göra med det. Och sen så när jag kommer dit så färgar hon min hårbotten och så sätter hon in det nyfärgade håret. Och vad kostar allt som... Tillsammans. 2000 någonting. Det är olika. Det beror på hur mycket vad jag får håret för. Ser du, eller? Men det är ju ganska 20 000. långt så det är ganska... Ju längre hår och sådär. Shit, och så gör du det var tredje. Ja, och så måste man ju 20 000 var slänga tredje. håret varje gång för att det är keratin. Du har aldrig tänkt på en annan metod så du kan spara hår? Men nu har jag gjort det här så länge så att nu har det blivit som en grej. Men jag borde... Nu har jag inget... Jag vet att det finns så här Great Length och typ så här... Så jag vet inte. Ibland får jag inte tag på hår. För Jag har vi så har här ju panik. tape, men det kanske du inte... Men inte om man har hästsvans. Det går inte. Nej. Jag brukar ha hästsvans och då syns det. Så det här är det mest convenient. Men det som har räddat mitt hår, för att mitt hår var alltid så trasigt och det är lite bättre nu. Det är den här produkten. K18. Alltså det är ju en game changer. Ja, det är verkligen det. Det finns ingenting bättre. Den är faktiskt, alltså fortfarande, det är typ det första som kom, eller Olaplex kom ju först, sen kom den här. Det här är mycket, Olaplex Det här är funkar mycket inte. bättre. Nej, jag vet. Det här är så jävla mycket bättre. För blont hår är ju det här. Nej, det finns det. Och det har inte kommit något efter den heller som är bättre. Nej. Det är så jävla bra. Men vad använder du duschen då för håret? Så jag använder... Är du noggrann? Ja, alltså lägger du ner så mycket pengar så antar jag att du är noggrann med. Jag försöker tvätta mitt hår så lite som möjligt. Jag duschar varje dag. Men jag använder den här Orbay. som en Älskar. mask. Men istället för balsam. Ja, gillar. Sen använder jag bara den här schampan bara för att jag tycker det luktar gott. Okej. Jag vet inte om det är så bra för håret. Det är ju liksom ett bra Ja. färgbevarande. Och så kör du lite silverschampo ibland, eller? Ibland. Jag gillar inte hur håret blir. Det blir lite strävt av det. Men om jag känner att det är gult, då gör jag det. För du måste ändå vara ganska mörk i dig själv. Jag är ganska mörk i mig själv. Ja. Dina Så jag svansar. kör hela grejen liksom. Och sen Sol de Janeiro. Ja, Det måste body wash. Luna älska, eller? Ja, hon har massa, alla möjliga liksom. Och vad kör du för skin care? Eller vänta, vad tar du först i håret när du går ut? Vad du menar du? Alltså ut ur duschen. Vad tar du i håret? Ja, då? den där. K18. Tar du något mer? Nej. Bara den? Ja. Okej. Sen fönar jag liksom hela grejen. Men alltså skincare, det här är ju... Det här är finns mitt största. ingenting annat än det här. Va? Det här är Allt. Okej. religion for me. Är det samma märke? Ja. Och det här har du då kommit i Jag har kontakt testat med... så mycket grejer. Ja, du har det. Ja, och det här är... Och du går då och gör ansiktsbehandlingar, antar jag? Nej, inte så ofta. Men Alltså, det här kom du i kontakt med genom att du gjorde behandling? Så jag testade det här första gången hos en kirurg som sålde det på sin klinik. Och bara, det här det är den bästa produkten som existerar, tror jag. På marknaden. Svindyra, eller? Alltså det beror på vad man... Det är inte dyrare Allt är än La Mer liksom, men jag tycker La Mer är Nej. jättedåligt. Ja, exakt. Det är ju något helt annat. Det är ju Alltså, mer så bara- klinisk. Exakt. Men vad är det här då? Kan du berätta? Där är en cleanser. Ja. Och- Det här är hudkräm och den här är egentligen för så här bruising och så om man har gjort en behandling. Men jag brukar använda den när jag går ut för att då använder jag den först och den blir man lite så här matt av så att jag typ brukar lägga den på innan jag sminkar mig. Och det här? Men den ska man egentligen inte använda varje dag. Det här är ju SPF. Hur noga är du med det? inte alls. Är du så här brun? Sol och solarium ibland. Inte ansiktet men bara kroppen. Hur håller du dig så slät? Hur kan du vara så slät? Jag vet inte men jag solar solarium. För då, du vet ju många som så, alltså, blir ju lite det här rynkiga. Speciellt på bröstet. Men jag gör så mycket andra grejer tror jag. Kan du inte berätta vad du gör? Jag går också till så här Ivy-stället. Typ nästan weekly. Ja, du gör det. Och så gör jag glutathione. Kommer du ihåg? Det var det vi gjorde senast. Jajamän. I Korea gjorde vi det. Och så jobbar man upp sig till 2000 milligram. Och de gör så här push. Så de bara pushar in det. Men det gjorde vi även när vi var här med Rebecca. Gjorde vi det? Så då gjorde vi ett IV och sen kom de med en sån spruta och injicerade. Och så jobbar man upp sig till 2000 milligram. Och de gör så här push. Så de bara pushar in det. För det är så här jobbar jättehög dos. Jobbar upp. Alltså att man... Man ska inte bara, typ, man har aldrig testat att göra 2000. Men man ska Nej. jobba sig upp och sen kan du göra 2000 hela tiden. Vissa Och du gör gör det till och varje med... vecka? Nej, för att jag vill göra varje vecka. Men dina blodådror kan kollapsa. Så, nej, men du kan inte hålla på och sticka hela tiden. Så att jag gör typ ibland varje vecka och ibland varannan vecka. Men det är så här, man kan se ärret här lite.
Vadå ärret? Men då måste ju spruta in. Ja. Så att det är som en sån här knarkare. Om du sticker hela tiden så blir det ärr. Och då kan din blodkärl kollapsa. Så det är bara så, kollaps. Ja, men det är kollaps. Ja, det är inte bra. Men det är ju så om du har typ ett event eller någonting. Typ några dagar efter så är det ju så här plumpy skin liksom. Är det så? Ja. Och det är bara den, eller ska jag ha något mer i det här? Någon cocktail? Nej, alltså den är ju för huden specifikt. Ja. Nej, och sen så gör jag någonting som heter MIC. Har du hört om det? Nej. Så MIC gör jag en gång i veckan, men du börjar också få så här ärrvävnad lite för att de sticker i rumpan. Men där måste du ju alltså man kan ju sticka på många ställen. Jag vet, men jag vet inte varför. Jag har typ en liten bud. De sticker alltid på samma typ. Det är för att typ kontrollera din vikt. Va? Alltså typ som såna, vad heter det? Den tar bort bloating och Ja, den... vad heter de? GLP? GLP, ja. Ja, visst heter Nej, de nej, det är inte lika nej, det är starkt. inte så. Oj. Så det är inte som GLP. Det är inte som Ozempic och sånt. Nej. Det är typ inga biverkningar för det är typ naturligt. Men gud, det känns som du är så här av naturen. Har du Alltså jag tränar ju... Nu är inte min bästa shape, men nej, har du alltid alltså jag tänkt tränar på vad du väldigt äter? mycket. Eller behövt? Jag äter väldigt dåligt också. Jag gillar mina Cheetos och dåliga grejer också. Ja. Så jag äter allt nyttigt för att jag vill typ hålla mig ung. Men samtidigt så äter jag liksom skit också för att det är gott. Liksom. Ja. Så då tar du den här sprutan, hur ofta sa du? Försök att ta den en gång i veckan. Och det går man till ett ställe och gör då eller? Ja. Tillsammans med den här glutathion. Okej. Ja. Samtidigt? Ja. Hur mycket tror du Jättehöga. lägger varje månad på ditt utseende? På utseende? Eller på hälsa kanske? På man hälsa? säger. Med mat och så? Nej. Nej. Men typ behandlingar. Alltså den svarta vitlöken räknas ju. Ja, alltså allt sånt. Ja, men sådana saker. Alltså jag vet inte. För det är ju 20 000 på håret var tredje månad. Så det är ju 10 i månaden. Nej, det blir det ju inte. Nej, men 8. Det blir det inte. Vill jag veta liksom. Jag säger minst 15. Kan det 15 stämma? 000 Ja gud. kronor. 7 bara på året. Men jag tänkte, jag gör ju LPG också varje vecka. Det är typ, och med den här Red Light. Va, gör du det? Så den är ju typ 200 i veckan. Och så typ 200 den andra veckan. Så det är typ 400 bara där. Och sen är det ju liksom allting annat så här. Alltså 4 000. Veckan, inte i månaden. Nej, alltså, 4, det 8, adds 16. up. Ja. Det är inte så att jag är så här Hur? baling liksom. Nej. Alltså så här att man bara... Nej, men det är ändå rätt mycket liksom. Och sen det här. Alltså hur, jag fattar inte hur man tjänar de pengarna här. Eller liksom hur Nej, det har jag inte gjort heller. Jag skojar bara. du har ärvt dem. Ja, men också typ Efter din skatteskuld. efter min skatteskuld, ja. Men huset är inte sålt, eller? Nej, det måste säljas. Så när du säljer det, Då blir det mer behandlingar. Då blir det mer behandling. Nej. Vad ligger huset Nej. ute för? Det står Kan jag nu köpa på 3,6 tror jag den ligger på nu. 3 600 000. 36 miljoner. Ja. Ja, men sjukt. Det är ju, gud. Nej, men I Nästa swear gång vi by hälsar this. på dig, då vet jag inte hur många behandlingar du gör varje månad. Nej, alltså det äldre man blir, då måste man liksom... Ja, men okej. Och sen så inga mer ansiktsbehandlingar sa du. Utan det är de grejerna. Jag kör en jättekonstig grej. Det här typ, är det bara typ mina vänner som vet om. Kanske ni vill veta. Och just det, sen kör jag den här också, men det här är inte konstigt. Det här är bara japanskt. Jaha, ja. Det är typ en av Japans typ mest populära småoljor. Det är jättebra. Vad är det för någonting? Man lägger den i dry skin och så börjar den så här lösa upp huden typ. Oj, Men den är så här gentle. Du skulle berätta någonting som Ja. bara dina vänner visste. Okej, så Något det här är konstigt du jättegott. gjorde. Det här gör jag en gång i veckan. Ja. Så att jag är mer så här, om man ska typ sminka sig och så här, då måste man prepare the skin. För att om din hud är liksom så här, typ torr och då blir det ju inte snyggt. Liksom. Nej. Sminket bara lägger sig och så det är bara värre liksom. Så att det jag gör, och jag började göra det här för jättelänge sedan. Du vet blekning man lägger för håret. Så jag lägger blekning, inte på ögonbrynen, alltså överallt. Gud, alltså, Som det är en så ansiktsmask. roligt med de här, alltså jag är i chock hela tiden så. Köper du hår av en människa? Lägger du blekning i ansiktet? Nej men det här är jättekonstigt. Så att jag började göra det här för att jag typ, det var innan typ laser och allt det här, så att jag hade lite så här fjun. Jag bara, men jag så här färga håret. Och så började jag inse att typ så här, den här blekningen gjorde huden så himla fin. Och nu har det kommit ut en study. Ja. Det har kommit ut en study att blekning gör huden yngre. Ja, alltså jag kan skicka den till dig. Alltså kan jag Och det här ta är liksom så blekningen många på salongen år. menar du? Ja, vanlig blekning. Alltså här har vi en Vella Blondor. Vad menar du nu? Alltså du tar den här blekningen. Och du lägger den som en ansiktsmask. Men du får undvika ögonbryn och sånt.
Och sen lägger du den i typ så här 5 minuter. Det är Alltså inte länge. sjukaste Utan, någon har sagt faktiskt. ja, men det har kommit ut en study. Nej, förlåt, det var Fan har börjat Stanford. studera det här. Stanford har gjort en study att blekning gör huden yngre. Och Och du det här kom på det visste innan. jag kom på det innan Stanford. Alltså du bara Stanford, hire me. 'Cause jag, I know bestämde, this jag, bara, jag har shit. gjort det här i flera år och jag har typ fattat det här. Så att jag fortsatte göra det här. Vad menar du att det började med att du skulle bleka fjuna i ansiktet? Ja, men sen så gjorde jag typ laser och allt det här. Och så typ laser tar ju inte bort allt för man har ju några så här blonda fjun och så. Så att först gör jag det här, tar bort allting. Och sen, Men jag tror också blekning bränner ju som fuck i huden. Alltså, Nej. Vad har du för bara värde? om du... Är det den här då? 6%. 6%? Det gör inte det. Skämtar du? Lite När om jag du typ står så här- ibland och Men bleker jag så får tror jag att ta blekning bort på. bakterier och sånt. Ja, det Jag bränner. lovar, när jag väl gjort det några gånger. Men lägger du det här i hela ansiktet? Ja. Alltså du, som en mask? Ja. Jag lovar. Jag kan göra det på det en gång. Jag har gjort det på andra. De bara, what the hell? Alltså du får så här glowing skin. Det finns ingen... Du kan gå till Vegas till den finaste spat och du kommer inte få lika bra hy. Jag Det lovar, här I swear by it. är så sjukt, jag vet Nej, och inte. efter, Ja. då lägger du den här. Nej. Det här är så sjukt. Så du tvättar helvete. ansiktet och så lägger du den här som är bara för benen, så vanlig vit. Så att du lägger upp ditt hår så att du obviously är försiktig med allt annat hår. Det är Och därför först du lägger har, jag... kolla hennes linje, den är så perfekt. Jaha, nej, den här är typ... Va? Det är ju därför du har en så perfekt linje, för att du har ju för fan blekt bort och tagit bort Frätt bort allt. hela Frätt bort allt annat. Nej men kolla. Och Ta då den lägger du... här då som en Nej, så kräm tar du på. en tops och då lägger jag börjar, för att man får bara, den här får man bara ha i typ några sekunder för annars bränner du sönder det. Och efter blekningen. Så efter blekningen, då lägger du bort ditt hår och så lägger du bara så här, du liksom 1 centimeter från allt annat hår. Liksom lägger du och så tar du bort det direkt. Du lägger på, i Ta typ bort. några sekunder, ta bort. Jag Och gör då det allt överallt. sån här, du vet, man har ju Ja, små smunen. fjun, de går bort. Och sen gör jag typ den här sidan. Men du vill inte raka bort den? Nej, för att när du rakar då blir håret liksom strävt. Men det här går ju lite in i poren så att du får aldrig en sträv hy när det växer ut. Men hur Nu var det någon känns vecka sedan huden jag gjorde efter det. det här? Nej, alltså det... Det har ju nej. brunnit upp. Nej, så gör du den här sidan, halva, bara för att det är bara några sekunder. Och sen tar du bort det och så gör du den här halvan. Vilket är typ halva mustaschen och halva här och lite så här. Och sen efter, du ser lite, du kan bli lite så här röd beroende på typ hur din hud är för tillfället. Men det här är bara 1 sekund. Och sen så sover du på det. Så går du och lägger på din vanliga kräm. Det kan brännas lite och sådär. När du vaknar, då är du så här glowing. Alltså du ska alltid göra det dagen innan du ska på någonting. Det här är så här, nu har det Alltså- en vecka sedan jag gjorde det, men när du gör det här dagen efter, det är så här. Vet du vad det känns som? Jag skulle ha testat det här och det hade börjat brännas upp, blomstrat. Du är säker? Nej, Hur många har testat det här i din studie? jag gjorde det här på För jag jag på är vänner. oroad De om gillar det det bara- som fan. Gör de det? Ja. Men jag har en Långdårig. tjejkompis som gjorde det här för långt och brände hon sönder sig. Det här är 1 sekund. För det här är för starkt. Det är så snabbt. Alltså, det går så snabbt. Och då åker håret av? Alltså det är en Ja, sekund. alla fjun. Så sminket ligger ju så här helt perfekt sen. För att du har ju inga så här skavanker nu. Det här är helt sjukt. Och jag alltså. tror att det här typ... Jag vet inte om det fräter lite på så här ytan av huden. Så att du blir Så liksom först har du- helt slät. Först har du Det är frätt som en peeling också. och sen Ja, har du ja, frätt ja. och så är det peeling och allting här. Nej, alltså om du vill och har tid någon gång så kan jag göra det här på dig. Jag lovar. Jag är så rädd. Alltså jag är så rädd. Det är så sjukt. Men då gör Nej, du men det alltså- en gång i veckan. Ja. Nu var det faktiskt en vecka sedan så nu börjar det typ växa ut alla fjun Vad och så här. säger personer du har träffat som jobbar med sånt här? Alltså kirurger, ansiktsbehandlare Alltså, av något brukar slag. inte berätta Du det, har inte liksom. berättat? Nej. Nej, det var ju Jag tur. håller- Folk förstår liksom inte. Jag förstår liksom inte hur bra det är. Okej, så därför har du så jämn hy. Och sen behöver du då göra botox och grejer då? Ja, I allt. guess. För Allt. det här kan väl inte hjälpa för det också. Botox, botox och fillers. fillers, Och vart gör du det? Alltså Överallt. vart i ansiktet? Men vart gör du fillers? Alla säger att fillers är ute nu. Håller du med? Nej, Va? du måste göra fillers också. Alltså när du är äldre då förlorar du valium liksom. Så vart måste gör du ju- fillers då? Alltså jag brukar göra så här på temples här. Okej. Är det för att hålla det där? För när man blir äldre då förlorar man fett här. Så att du gör lite här. Sen gör jag ju botox, du vet det vanliga. Jag har faktiskt inte mycket rynkor i pannan. Men jag Nej, gör det, för jag, du har jag väl får, också haft botox för jag gör det länge? här. Du bränner ju bort Nu har jag musklerna. aldrig haft mycket rynkor. Jag har mer här. Men när inte här. började du med botox? Det kanske är att du Ganska sent faktiskt. Aha. Men jag får så ont i huvudet. Jag går runt och spänner mig så här arg typ. Ja. Som en så arg mamma liksom.
Nej, jag säger botox här. Sen gör jag lite fillers här. Lite här, lite här och lite här. Det tillkommer mycket till vår månadsbudget här, hör jag. Alltså, Och läppar lite, läppar också. Ja. Du vet, folk gör ju mycket fillers här och här. Och sen så gör de inte här. Så blir de så här som kantiga. Ja, jag förstår. Jag gillar Så att inte det riktigt. Jag tycker inte det poppar ser här och så naturligt poppar det ut. här liksom. Nu sitter inte jag och säger att jag ser så naturligt ut. Men jag gillar att det ska vara, liksom, det ska vara en bra flow. Liksom. Och kroppsmässigt, hur mycket gör du där? Jag gör den där LPG. Men det är ju mer så här lymphatic. Och så tränar. Jag gör det och solar. Men du gör inga behandlingar på kroppen typ? Blekning på hela kroppen kanske? Nej. Du har inte börjat med det? Kanske Nej, fast det kanske borde göra. Ja, tänk hela jag gör armen så och mycket, jag allting. orkar inte. Jag har inte tid. Nej, du har inte tid att lägga det över Men hela. jag tror att blekning funkar ju överallt på huden. Okej, men tillbaka till skincare. Det där var din hudvårdsrutin. Ja, alltså de här alla stegen Ja. och den. Sen så det här är ett måste. Du vet Vad är det som här? Clear Eyes. Just det. Det Jag här tycker såg det är jag så här, någon... Men är det just Lumify som är det bra eller? Jag gjorde LASIK för att jag hade dålig syn. Och då sa den här läkaren att det här var den bästa för att använda varje dag. Och då blir det även lite mer clear. Man får lite så här öppna ögon och sådär. Fransar. Använder du något sånt serum? Nej. För det Eller finns det ju här, ett Kolla, här. här har jag gjort min egna grej. Nej, Alltid så nu har konstiga du grejer. börjat här med en grej igen. Vad är det här nu då? Det här är alltså så här, Men gud, det ligger ju här. det är olja. Som jag olja använder bara? varje natt. På fransarna. Vad är det och för brynen. olja du har gjort? Det är så här castor oil. Just det, sånt som Så att jag bara man kan lägger på. Och använda. sen så lägger jag på så att det rinner alltså, utanför. Och då är det också för rynkor för att det ligger hela natten. Liksom. Så jag lägger på så att det rinner Märker du över. skillnad? Ja, jag tycker det här är så bra. Ja, jag vet inte om jag märker skillnad på att det blir jättelånga. Nej. Men jag tror att det funkar mest för rynkor. Och Har du sådär. testat i hårbotten någon gång? Ja, men det är så oljigt. Ja, jag vet, det är så fettigt. Har du sett att folk lägger i naveln? Ja, jag gör det ibland. Så här, gör lite det? sådär, ja. Och så sätter de för någonting och så är det att då ska det så detoxas typ. Jag lägger inte någonting för mig. Ibland typ, lägger jag lite. lite så bara, innan jag sover. Bara sådär. För folk säger lägger man för mycket, alltså då blir det blir verkligen detox. Ja. Vad är det här för trevligt? Det här är mina japanska fransar som jag använder när jag sminkar mig. Diamond Lash. Vart köper du de här? Jag brukar klippa dem på mitten och så lägger jag typ bara på sidan. Men de var så fina för de är typ lite brun. Ja, det är Eller lite hur? så här brun färg och typ, jag brukar fint. lägga dem dubbelt på samma sida. Och jag vet inte, jag har inga sådana Men köper extensions. du Jag är dem inte sånt på- fan av extensions. Nej, men köper de på Amazon eller vart köper man dem? De där köper jag från en japansk sida och nu har de slutat leverera till USA. Så nu måste min mamma beställa dem och skicka dem till mig. Ja, för de går Så att beställa alla till mina Sverige. grejer är så här så komplicerade. Ja, det är verkligen alltså det är Men de här är mina håren favoriter. och allting. Men hur stylar du ditt hår och så då? Alltså jag brukar färna och så platta för att det blir lite frissigt. Sen brukar jag köra såna här. Är det hot rollers eller? Ja, så de blir varma. Bara lite så att det blir lite så här. Faller det typ. Ja. Vad smörjer du kroppen med? Eller har du Alltså något sån sånt? här vanlig. Jag gillar Ja, just det. den här lukten Men på gud, den här. här är du i alla fall så. Här är en vanlig produkt. Det här Inte är- så 3 blekningar. Down to earth. Exakt. Men du har ju jättemycket saker här inne. Vad Ja. gör du med allt det här då? Jag har faktiskt andra specialgrejer. Oj, kolla in här. Okej, nu satt jag med. Men alltså, Sitta den här är och också berätta. bra. Den brukar jag göra. Ja, Du vet, LED, som man kör. LED-ljus. Jag brukade köra Infrarött. den mer förr men nu har jag glömt. Infrarött ljus. Det är jättebra. Ja, en annan så här, konstig grej. Om ni vill veta konstiga grejer som jag gör. alltså. Det ge oss. är sån här. Okej, så den, jag har lite så här och alltid haft lite så här bristningar på rumpan. Du Men vet vad lite sjukt så här. du är. Så nu går du in i bristningen. Nej, men nu, om jag ska typ till stranden och vill vara fin bara för jag gör ju inte det här dagligen. Då lägger jag lite så här och sen så bara målar jag in dem I bristningarna. i bristningarna och sover på det för det blir så här bruna streck. Så dagen efter duschar jag och sen så åker det av de här markanta strecken och så är det typ alltså kamouflerat. Gud, vet du, det är faktiskt väldigt smart måste jag säga. Och om du har vita ärr någonstans Ja. så kan du bara måla i. Så står du där. Ja, men det går jättefort. Ja. Och Det det, är typ, var en, vet du, aldrig hört heller. det här är Jättesmart grej. Just det, en annan grej som jag har upptäckt. Det är magnesium cream. Jaha, vad gör du med den? Så jag köpte den här, det är så här billigt på Amazon. Ja. För att det ska vara bra mot celluliter. Och sen så, jag hade ju en operation på mitt knä för jag hade en ski-accident. Och då började jag kolla att alltså, all inflammation gick bort på mitt knä. Det här är också typ grejer jag upptäcker bara för att jag gör det för en grej och så hittar jag typ en Och då annan. använder du det här på knät alltså? Låren och rumpan, typ när jag inte ska göra någonting. Bara för att det är så här, whatever. Och det ska vara bra för typ blodcirkulation så det är bra mot celluliter. Men jag upptäckte att det är bra om man har typ en injury. Det upptäckte Ja. du då. Du borde börja forska.
Jag tror ju mest på att, visst man kan göra massa sådana här grejer, men det som funkar det är allt inifrån. Vad du äter, hur du sover, stress. Typ om du är extra stressad, jag märker direkt på min hy. När gjorde du dina bröst? Var du väldigt ung när du gjorde dem? Ja, men sen har jag gjort om dem. du har det. När jag hade den här olyckan när jag åkte skidor, då sprack ena. Så att jag fick byta dem och det var typ 3 år sedan. Jävlar. Jag skulle vilja ha lite mindre, men jag är ganska platt. Har du haft större än sådär? Ja, förut. När jag var Natasha Peiro var så stora. Då hade du Ja. superstora. Bleker du tänder och sånt? Eller är det där liksom... Alltså jag har fasader. Men fasader, då sätter man dem ovanpå sina tänder? Ja, man Det är så filar man gör. ner. Men jag tycker det är så snyggt med naturliga tänder. Ja, min tand gick ju sönder så jag var tvungen att göra fasader. Men om jag skulle kunna gå tillbaka så alltså, titta på folk med... Alltså, jag tycker det är snyggt när de är lite olika längd och så här. Jag tycker det är så Man vill ju charmigt. ha allt man inte har, så är det ju. Nej, men det är, om jag ska typ göra om dem nu, då kommer jag fråga efter lite mer. Ja, jag fattar. Lite mer liksom så att det ser Ja. äkta ut. Okej, är det här ditt smink? Det här är väldigt mitt smink. mycket smink för att vara inte en sminktjej. Ja, men alltså jag sminkar mig typ bara när jag går ut eller ska göra någonting. Ofta så typ vilar jag min hud. Men Men går jag du ut tycker liksom minst en gång i veckan eller? Eller hur ofta går du ut? Nej, ibland inte. Alltså ibland kanske varje 2 veckor och sådär. Men jag gillar till exempel den här. Den här köpte jag på Sephora. Det här är så här, du vet när man blir lite så skallig. Man måste måla in lite. Du tar det lite där då? Ja, den här är skitbra. Den, har jag precis den här är börjat med. faktiskt riktigt nice. Har du testat? Ja, och så målar man ju liksom. Ja, men du vet så här. Ja. Det här är verkligen det bästa för att inte bli glansig. För du känns som inte du gillar att vara glansig. För du sa en Jag gillar att annan vara glansig produkt. på rätt ställen. Ja. Men du gillar inte det här glass glowet eller? Jag tycker typ om man man ska går se ut snarare. och sen så blir man så ändå. Ja, jag fattar vad du menar. Fast på rätt, alltså förstår jag brukar göra matt för sen blir man glansig ändå. Så den här tycker jag är jätte, för den har ingen glitter. Jag är inte jättefan av glitter. Nej, jag fattar vad du menar. Jag tycker det är, speciellt om man börjar bli lite äldre, då typ förvärrar en skavanker istället för att typ... Det framhäver ju nästan. Den här luktar så gott. Det är typ min Vad har vi favorit. här? Hydrating lip balm. Den luktar Jättegod. så gott. Det är typ min jättegod. favorit. Karamell med en Men fräsch. fräschör i. Sen min favorit brunkräm, de gör inte den här längre. Så jag har fått gå in på så här, typ eBay och kolla folk som alltså, säljer nya med förpackning och allting. Och det är typ helt omöjligt att få tag på. Det är de här. Du Och de är så rolig. så bra. Men gud, en liksom så Sephora foundation som du Ja, men så här söker. enkel, billig liksom. Men den är så bra. Den här är väl en klassiker som många Ja, använder. touchiklapp. För att Jag ljusa gillar upp inte lite att under. bara så här, lägga för mycket för jag tycker Nej. ögonen blir mindre. Så den här Har är du ganska någonsin haft dålig hy? Nej. Nej. Nej, men jag tar hand om min hud. Det är typ min number one. Men inte när du var tonåring heller? Nej. Mascara kör jag samma. Ysel. YSL. Alltså jag brukar köra puder från MAC. Också puder. Alltså det här var också ett puder, eller hur? Ja, men det här är så här matt. Ja, och det här är färgat. Eller? Så jag Nej, det brukar är ta brunt. alltså den här är väldigt brun, men då kör jag lite så här contour liksom. Ja, just det. Rouge. Den här gillar fint. Från Rare Beauty. Gillar du krämprodukter eller gillar du puderprodukter? Jag gillar mixa. Så du ändå sätter det liksom. Alltså jag lägger mycket så här kräm innan så att huden är väldigt moisturized och sen kan jag liksom jobba mig ner. För sen om du lägger väldigt matt så går det ändå ut liksom, och det blir ju finast om du är typ i ett alltså jag säger om du är i Miami där det är fuktigt, då blir ju huden så himla fin. Ja. Men om du är typ i Vegas, då är det verkligen så här, då är det så här, efter en timme är du helt så här dried out liksom. Läpppennor från de här. Är du en läpptjej? Nej, jag kör mest bara läppglans, men ibland gör jag lite sådär. Men hur ung var du när du började göra läpparna? Alltså jag har ganska stora läppar naturligt. Jag kör bara lite fillers, jag gör inte så mycket. Nej, för de ser inte så ut som att det är så mycket fillers i dem. Jag har bara jättelite, men folk tror ju att bara för man har stora läppar så är det bara fillers. Men jag gör lite fillers, det gör jag. Alltså jag var jätteung när jag gjorde det. Typ 18 kanske. Gjorde du de här grejerna för alltså du var osäker på ditt utseende och mådde dåligt? Eller var det mer att så här, du tyckte det var snyggt och coolt? Och... Alltså både och. Jag har ju alltid haft lite så här body dysmorphia. Alltså jag har det fortfarande och jag ännu mer när jag var yngre. Men samtidigt så har jag också byggt upp ett intresse. Jag tycker det är kul att experimentera och nu har jag blivit lite av en scientist. Ja, så jag tycker det är liksom spännande och roligt. Lite som en hobby. Men jag vet inte, jag bara... Och att det inte bara grundar sig i något jobbigt. Alltså för är det Nej, alltså jag gör ju inte det och... för någon kille. Det är ju mer så här, okej, men jag tycker det här är snyggt. Det är inte så att man gör det för någon annan. Nej. Liksom. Så känner jag bara så här, jag vill bara träna och vara min bästa version utan att göra så
här sjuka grejer liksom. Men tänker du någon gång gentemot din dotter typ så här, gud, jag måste vara en bra förebild för att jag har en dotter, eller hur? Alltså jag har lite mixade känslor om det där liksom. Alltså världen ser ju ut som den gör, såklart. Och det är ju mycket så här, alltså mycket av hennes intresse för smink och utseende kommer egentligen inte från mig. För att hon vet ju inte så mycket om mig liksom behind the scenes. Nej. Det är ju mycket från YouTube och de här unga som tar fram smink och alla de här märkena och grejer. Jag tycker inte det är så farligt när det kommer till så här smink och hår och sånt där. Det är klart om man börjar göra så här sjuka ingrepp eller så här, må jättedåligt eller ha anorexia, då är det verkligen så här... Till en viss grad så är det väl okej. Det är ju jättesvårt för de blir ju nådd av det ändå. Alltså de ser det överallt liksom. Så det är, jag tror bara att man måste prata med dem. De här då, det är 2 olika färger. Så det är... Ja, men jag köpte mest fel. Det är den här mörkare jag måste köra. Ja, det är den. Love Trap. Sen kör jag brukar köra lite så här contour så här med den här ögonskugga. Lite så här på näsan och sådär. Charcoal brown. Och då tar du den lite. Ja, så får man bara fejda ut liksom. Snyggar till lite. Den här brukar jag ha det bara när jag typ inte vill typ ta med mig, alla väskor är så små nu för tiden. Om man inte tar med sig massa grejer så är det typ alltid ett. Då tar du den där bara. Ja, lite bara så man SPF kan... och lite allt möjligt i den här. Sen så har jag en favoritpenna som du ser här. Och den är också discontinued. Nej. Så den här hänger på tråden alltså. Kolla. Men är det för att du har samma favoriter sen så 90-talet eller vad är det Alltså som... den här görs inte längre. Jag har kollat typ varje dag. Jag bara, är det någon som säljer den här? Den här är så bra för ögonbryn för den är ganska torr. Ja, det är för brynen. Ja. Jag fattar. Så den är så är den bra. så torr för att den är så gammal? Det är bara lite Det kan ju vara det, men det här är en gammal Isadora. Men här har du också ganska bra budget, alltså Sephora, du liksom... Det här är någon som jag köpte på någon japansk eller koreansk. Oj, så lip söta! tint. Colorgram. Ja, det är så här lip tint som typ man kan Ja, köra vad lite när man, gulligt. Ja. innan man går in i duschen typ. Så att det blir lite så. Sitter på läpparna. Men jag har ganska röda läppar så det är typ, alltså, jag bara experimenterade lite med den. Lite concealer. Den här brukar vara om man behöver täcka något lite mer täckande någonting liksom. du får. Men vad är, annars vad är så allt typ- det här då? Det här är för att kamma ögonbryn. Ja. Den här brukar jag köra ibland när jag kör en annan sminkning när man målar lite, du vet när man gör lite teardrop. Så de blir större, då kör jag den här för skuggning. Gud, det är ju lite koreanskt. Sen brukar jag lägga så här vitt ibland bara för att typ innan du lägger penna och sånt, bara för att det ska lägga sig typ och bli fast så att det inte rinner. Men gjorde Så det är du så något här- mer liksom alltså sådana grejer när du flyttade till USA? Eller var det svenska grejer du gjorde? Du har Jag har aldrig gjort gjort- så Playboy? Jo, jag gjorde Playboy. Det Har gjorde du jag när varit jag på var fester med. här på Playboy Mansion? Ja, Du har många. det. De gjorde väldigt bra fester måste jag ändå Jag har säga. sett alltså det såg ju verkligen sjuka ut de Nej, här men festerna. jättepåkostade Men de har och bra. fortfarande fester där eller? Jag tror det. Sen han dog så är det inte värt att Nej. gå. Nej. Det är så konstigt för jag har till och med varit på så här typ Diddy-fester har jag varit på. Typ med Michael och så har vi aldrig sett någonting konstigt. Och Playboy har inte heller sett något konstigt. Är de nära varandra i location? Playboy Mansion och där han bodde? P. Diddy? Mm. Nej, alltså vi gick på P. Diddy-fest i Miami. Men han kanske hade hus här också, det vet jag. Ja. Okej, det här är vårt sista segment. Så du har fått valt 3 grejer som du gillar mest eller vad man ska säga. Alltså 3 favoriter. Varför har du valt dem där? För att jag skulle typ vara skallig utan den här. Ja, Så det här har räddat mitt hår. Den här är ju min absoluta... Och vad var det den där var? Det var det sista Hudkräm. steget eller? Just det. Den är så bra, den kan jag inte leva utan. Och den här peelingen är så bra. Och då, typ dagligen. Men tar man på den då? I torrt. I torrt? Ja. Och sen bara Och börjar... så börjar typ huden lösas upp. Och sen blir man så här... Vad gör så man det- sen då? Man skrubbar. Skrubbar? Ja. Alltså pila, det gör du verkligen. Ja, man ska pila jättemycket. Det är det man ska göra. För jag tog det konstigaste. Det är ett tag sedan jag tog, alltså jag brukar ta olika beroende på vem jag är hos. Okej. Konstigt var länge sedan jag tog ju. Men du hade ju några konstiga grejer. Det här är väldigt... Blekning. Ja. Sjukt att du tar det i ansiktet. Men jag måste testa. Ja. Och det Men är... jag är lite stressad över att du säger att det är kombinationen som är så bra. För då måste jag göra den också. Ja, du gör den först. 5 minuter, inte mer. Var försiktig med allt hår. Och sen skölja av det noga. Och sen vänta lite så vila huden lite. Och om det bränns jättemycket så ta bort det innan. Du får inte Okej. låta det så här brännas. Och sen tar du den här och då gör du så här pannan Sekunder först. bara. Den sidan, för det är bara så här ta på och ta av. Men vad menar du? Så om vi skulle ta på det här på mig här nu typ. Då skulle vi lägga så Försvinner här. det? Kan du ta lite här på mig? Den? Kommer mitt hår försvinna då? Ja. Har du aldrig gjort sån här? Aldrig. Alltså om du rakar så blir det ju stubbigt. Och det här, även om det växer ut så blir det Men gud, hur växer stort det ut. område ska du ta?
Jaha, jag trodde du skulle göra hela handen. Nej! Armen. Det här luktar ju ganska Där äckligt. tar bara så. vi tar sådär. Även när man inte tror att man har hår så har man hår. Är du så här slät på hela kroppen? Ja. Vad gör du liksom gör du laser på resterande kropp eller har du den där krämen Jag gjorde laser överallt? typ mellan benen, under armarna och Lite i ansiktet gjorde jag laser också. bränns det? Nej. Nej. Men vet du vad? Det är mer man gör. Första gången man gör så är det svårare för alltså hårstråna är ju längre. Så sen om man gör det en gång i veckan då är det ju lättare Ja, att bara då är de vänta så en sekund. korta, liksom. Ja. Men hur länge står det egentligen att man ska ha det på? Jag tror att det står längre men man kan inte ha det så där länge i Ja, ansiktet. 5 minuter. Ser att man ser redan håret där? Va? Vart försvinner mina strånar? Ja. Jag ser inte så. Jag Jag är blir... ljusare. Visst. Det blev ren. Det var Ja, smutsigt. det är väl det. Jag har ju varit smuts här på den här sidan och nu blev jag liksom Du perfekt. tar ju bort ett lager av huden. Det är ju det som är Det är grejen. därför Ja. du också känner dig så fräsch i Man ansiktet. känner sig så... Ja, nej men jag ser ju på händerna, alltså om man jämför händerna. Men tänk om du gör blekningen och den fast i ansiktet. Jag är livrädd faktiskt för Nej, alltså- dig. Att du gör de där grejerna. Den tredje grejen är den här hemmagjorda lilla ögonfrans och brynbehandlingen. Och sen så lät du det rinna då så att det laser riktigt. Ja, man lägger så här extra mycket. Så det är- Och så får man lite så här blurry vision för att det kommer in lite olja i ögonen. Så du bara... kan ju inte vara bra alls. Nej, jag tror inte det är farligt. Nej. Inte blekningen, inte det, ingenting är farligt. Nej. Du, det här var så jävla roligt. Jag hoppas att du flyttar hem. Ja, Ja, kan vi får göra ett se. nytt badrumsskåp hemma hos dig i Ja, Sverige? men det gör vi. Ja. Och så kanske jag lanserar en produkt som är de Exakt, här i en blandning. ett. Ja. Alltså som man riktigt kan liksom pila sitt ansikte. Ja. Tack snälla för att vi fick komma hit. Ja, tack snälla. Ja, och tack alla ni som har tittat. Vi ses snart igen. Ja.